Och baka leverpastej, det är mycket lättare än man tror. Och så får man ju bestämma precis hur den smakar alldeles själv också. Här bakar vi en alldeles vanlig leverpastej, även om den heter dansk. Det är ett danskt gammaldags recept och vi använder lever, späck, lök, vetemjöl, mjölk, lite salt och peppar och mejram. Men det här kan man förstås variera precis som man vill. Man måste tyvärr ha en köttkvarn. Det fick jag bittert erfara när jag försökte att laga en pastej i matberedaren. Min matberedare i alla fall orkade inte riktigt slå sönder späck och lever, utan det blev oaptitliga klumpar i pastejen. Den var god annars, men jag gjorde samma recept som vi gör här. Men det var inte roligt med konsistensen. När man maler ingredienserna så ska man mala på finaste skivan, tror jag, om man inte vill ha en väldigt grovmald pastej. Om man maler en gång så blir det ungefär som det vi kallar för grovmalen pastej. Maler man två gånger på fina skivan så blir det en mer finmalen pastej. Det här är späcket som vi maler. Det blir lättare att mala späcket om man kyler ner det lite grann. Efter späcket så maler vi löken. Det kanske verkar likgiltigt vilken ordning man maler, men det är inte riktigt det. För vi tänker laga de här sakerna i en viss ordning. Så att späcket och löken kan man mala i samma omgång så att säga, och sen föra över det till en stekpanna innan man maler sin lever också. Allting skär man i lagom stora bitar så att det går ner i köttkvarnen. Löken får man trycka på lite grann för att den ska gå igenom, men späcket och levern brukar ta sig igenom alldeles på egen hand. Det finns många sätt att baka sin leverpastej. Här gör vi på det riktigt gammaldags sättet, när man kokar en späckgröt, kallar man det för. Jag letade efter det ordet på Google, men det fanns faktiskt inte. Så det är tips, de som vill skriva om späckgröt, gör gärna det. Det här är späcket och löken i stekpannan på måttlig värme. Man får väl steka, det tar inte lång tid. Man behöver steka kanske ett par minuter för att löken ska bli lite stekt och lite genomskinlig och att lite av fettet ska smälta ut ur späcket. När man börjar bli färdig med löken och späcket så strömmar man på mjölet. Ungefär som när man gör en bechamelsås. Man rör ner mjölet i fettet så noga man kan, så att det alla mjölrester försvinner i fettet. Och så får du gärna bryna en liten stund, inte länge utan bara någon minut. Sen häller man på mjölken och rör in den i den här mjölstuvningen. Ungefär som när man gör en bechamelsås. Man rör och rör och rör tills det kokar och alla klumpar har försvunnit. Sen är det dags att ha i de återstående ingredienserna när det har blivit klart. Och det är förstås levern, och den går mycket snabbare att koka igenom än man kan tro. På någon minut eller två så har levern ändrat färg och är väl genomkokt. Och det ger en väldig fördel. Man kan smaka av direkt. Man behöver inte steka några prover, utan man kan smaka direkt i pannan eftersom det inte finns några råa saker kvar där. Och det man smakar av med är salt och peppar och mejram i det här receptet. Men man kan naturligtvis ha massor med andra kryddor också. Ansjovis är populärt i svensk pastej. Man kan ha alla typer av örtkryddor. Timjan, mejram, rosmarin,
dragon förstås, lagerblad. Allt detta blir bra. Den som är lite djärv kan naturligtvis krydda lite mer franskt. Ha i vitlök och örtkryddor i kombination. Det finns ju många sätt som helst att krydda det här. Det viktigaste ändå det är att man smakar av att det är lagom salt. 2 teskedar salt i den här satsen, det ger en ganska mild sälta. Om man vill kan man naturligtvis ha i mer, om man ska ha det som smörgåspålägg kan det vara lämpligt med lite mer salt i. Kanske 2,5 tesked, man får pröva sig fram. Danskar äter ju ofta sin leverpastej varm till frukost. Nej, vad säger jag? De säger frukost, men lunch betyder det. Och då kanske det är bra att ha en lite mindre salt. Man får pröva sig fram helt enkelt. En del gillar ju baconsmak och då kan man ju ha i små bitar av bacon i smeten eller klä formen med baconskivor. Eller ha i några droppar rökarom i smeten. Sen är det bara att hälla upp det i formar. Så stora formar som man tycker är lagom. Och sen gräddar man pastejen 50 minuter i 175 grader i vattenbad. Det är alltså en skål med hett vatten som man ställer formen i. Det ska gå upp ungefär på halva formen, det här vattnet. Det är för att det inte ska bli bränt i botten och på kanterna, utan att det ska vara krämigt ner till. Det blir ju liksom inte varmare än 100 grader i vattnet och då håller det nere temperaturen lite grann i den nedre delen av pastejen, samtidigt som den övre delen av pastejen blir ordentligt gräddad. Det är bra om den blir ordentligt brun, för det bidrar till smaken på pastejen. Ska man frysa pastejen ska man helst göra det innan man gräddar. Så då bara tar man de här formarna och låter dem svalna och ställer dem i frysen. Sen kör man dem 10 minuter, en kvart mer än man skulle ha gjort med de här formarna. Det blir en timme eller en dryg timme. De här små formarna gräddade vi 50 minuter på 200 grader så att de skulle hinna få lite färg också. Det är roligt att göra leverpastej och faktiskt mycket lättare än man tror. Och någonting att skryta med att man har gjort egen pastej till jul.